kärleken är som en ros. Den får sin kos och solen tittar fram. Jag är bron som ett lamm. Men du, den svänger ju riktigt bra. Åh, tack. Är det du som har skrivit låten? Ja, både text och musik faktiskt. Spelar du med någon band för tillfället? Nej, alltså jag fick precis sparken från Kurt Arnett. Så, fris med fågel. Men vad tusan, ska inte vi starta ett band ihop? Jag har letat hur länge som helst efter musiker och starta dansband ihop med. Är det sant? Ja. Och vet du vad, jag kan spela trummor och lägga stämsång. Så kör din grej igen, okay. Så ska du få höra. Ja, är du beredd? Absolut. Okej. Kärleken är som en ros. Den flyger sin kos. Och solen tittar fram. Jag är från som ett lam, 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 lam. Men du, du, hallå. Hallå, hallå, du. Hallå. Menar du mig? Ja, vilken annan snygg person jag ändå skulle jag snacka med. Ja, tack så mycket. Det var som jag hade någon hit igång där. Ja, eller? Jo, det kan man ju säga. Vi planerar ju absolut att söka till Melodifestivalen nästa år i alla fall. Ja, det tror jag det. Ja. Men du, vill inte du vara med? Det vore jättekul. Men, vänta lite, du menar om jag ska vara med? Ja, ja. Nej, jag vet inte. Jag är nog inte så musikalisk. Nej, men du kanske kan berätta lite kort om vem du är och vad du gör. Ja, okej. Okay. Jag heter Guram Strängen Pianosson. Nej, nej. Ägg. Det heter min gammelfarmor. Vilket sammanträffande. Ja, och sen vad gör jag mer? Jag är ingen gammelfarmor kanske. Jag är ju inte ens 30 än, men jag fyller 21 alldeles strax. Och annars vad gör jag mer? Jo, jag skriver ju minnesanteckningar åt fröken Urs möten och sånt. Och sen så vad gör jag mer? Jag är inte jättedålig i alla fall, det är jag inte. På att slänga grävlingar och sånt i folks ansikten. Främmande människor oftast. Men det gör jag, vad gör jag med? Jo, sen säljer jag nitlotter på löpande band bland annat. Sopgubbe vilket jag som ibland också. Ja, men ska vi göra en låt ihop eller? Exakt, alltså vi har ju en bra låt. Mm. Men nu behöver vi en bra låt till. Alltså för det är det som skiljer bra band från dåliga band. En andra hit. Ja, vi tänker ju inte bli någon one hit wonder. Nej, men lite, hörni, jag tror faktiskt att jag kanske har en låt som skulle kunna funka då. Ja, jag får höra. Ja visst, ta stora scenen nu. Jag måste komma, okej. Okay. Det här är första gången jag kör där för någon, alltså. Okej. Ska jag kompa dig eller? Nej okej, okay, jag kör. Kör. Okej. Okay. Åh gud, jag är helt svettig. Okej. Vill du sjunga eller ska jag säga det? Sjung. Okej. Okay. Yes. En, två, tre, fyra. Så låt de första åren bli de sista i ditt liv. Och när dagen kommer och du står där med en egen kniv. Så ska vi tänka på de stunder det var ett himla liv. Men nu så går vi mot solnedgången med bestämda kliv. Ja. Alltså jag ryser så himla bra, verkligen. Har du skrivit den själv? Ja, jag vet inte. Alltså jag är mållös. Nej, jag vet inte riktigt. Nej, alltså det var väl bra och så, men jag vet inte riktigt om det är den här riktningen vi vill ta med vårat band som du och jag kom på. Fast alltså ursäkta mig, och jag... Min text var väl lika bra som din text, eller? Ja, alltså jag håller med. Jag tyckte det, eller det är väl inte bara din text som räknas, eller? Men jag tycker det är viktigt det här med image och budskap. Ja, okay. Till exempel, vi är ju två tjejer och du är en kille och ja, vi kan ju inte hålla på att blanda kön hur som helst i banden, eller? Vänta lite nu. Jag är faktiskt också en tjej. Och vadå inte blanda könen? Vadå, Abba lyckades ju? Ja, men de är ju bara så bra skulle jag säga. Men jag skulle inte säga ju. Nu tar vi den lilla lugna här. Alltså jag tror att det löser sig. Det viktiga nu
är att vi skaffar en massa spelningar. Ja, där satte du spiken på. Det var ju fan ganska smart. Mm. Jag tycker det. Mm. Är det någon vänlig själ som kan ge oss spelningar? Ja, men hallå, vi är ett dansband som söker gigs. Är det någon som har något eller? Ha? Ja, men alltså vi kan spela var som helst. Bara vi får lira. Ja. Nej. Nej. Det är ingen idé. Det var ju faktiskt lite jobbigt. Vad gör vi nu då? Ja, vad gör vi nu då? Ja, vad tänker du? Du vill ju ändå starta igång det här. Jag tycker det är ingen idé. Aha. Jag har två jättebra låtar. Ja. Och ingen turné på gång. Åh, vänta, det påminner mig om ett. Det påminner mig om en låt som jag skrev igår. Vänta, jag ska kolla om jag hittar den. Här, okej, lyssna nu då. Mm, okej. Mitt öga faller en tår. Och jag vet att jag kommer att bäras ut på bår. Precis. Aj, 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 nu slog någon mig med en hammare på mitt lår. Au. Kom igen min vän, sluta spela så svår. Typ så tänker jag. Ja, okej. Alltså vad gör vi? Ja, vad gör vi nu? Alltså jag tycker att vi lägger bandet på is. Och sen har vi en rejäl comeback. En riktigt fräck återförening. Ja! Åh gud! Alltså, du är så jävla smart. Jag menar, alla stora band återförenas ju någon gång. Okej. Härmed upplöser jag det här bandet. Bravo. Men alltså vad ska vi måste ändå ha ett vettigt bandnamn innan vi. Ja, just det. Såklart. Vad ska vi heta då? Mm. Några idéer där borta? Alltså jag funderar på varför heter vi inte typ säg. Nej, men jag tycker det är pinsamt. Nej, men kom igen. Ja, men är ni säkra på vad ni vill höra då? Ja, men sjung fram det, vet jag. Lisa Stina Anderssons Zäta, såklart. Mm. Dansband. Lisa Stina Anderssons rytmiska kärleks trio. Bra. Perfekt. Lisa Stina Anderssons rytmiska kärlekstrio. Perfekt. Oh! Nu kan vi Men bra, ska vi säga så då? Ja, lätt. Vi får Men då säger jag så här. Vi ses någon gång i framtiden igen och då kör Lisa Stina Anderssons kärlekstrio igen. Alltså, fan, grymt. Grymt. Absolut. Okay. Men, okej. Ja. Fast vi måste, något vi bara på lager något, eller? Ja. Så! Nu har vi varit borta länge nog från scenen, så de flesta har nog saknat oss. Absolut. Ja. Nu är Sverige redo för en hyllad comeback! Hallå eller? Finns det några spelningar där ute? Vi vill spela live! Woo! Om ni utklädda clowner har jag en spelning. Men vad? Alltså, det är ju jättejobbigt och svårt att spela i band. Clowner vill det inte vara. Clowner, kom igen, vi är seriösa här. Alltså jag känner som jag håller på att få en depression, alternativt gå in i väggen. Mm. Alltså, vet ni vad jag tror? Nej. Jag tror inte att världen är redo för Lisa Stina Anderssons rytmiska kärlekstrio. Nej. Vi är missförstådda genier. Alltså verkligen. Fast nu kom jag på en grej. Alltså, de flesta blir ju kultförklarade när de dör. Så om vi skulle ta och dö, då skulle pengarna bara rulla in. Smart. Alltså, jag är så glad att jag träffar er. Ja, detsamma. Ej. Ja, vi gör så här. Okay. Nu tar vi sömntabletter. Okay. Och så somnar vi sakta in. Och så lämnar vi den här grymma världen. Jag menar, den här världen är grym för dansband som oss. Ingen fattar ju. Ej, kom, vi drar. Mm.
Alltså kommer du? Alltså det är jätteviktigt att alla tre dör. Annars spelar liksom ingen roll. Ja, strax. Jag ska bara sörja lite först. Okej. Är du beredd? Okej. Farväl! Hejdå du grymma värld! Synd att det skulle sluta så här. Men, jag kommer i alla fall bli känd och ihågkommen efter min död. Ja, fast nej, vänta lite nu. Jäklar. Ja, vi glömde ju spela in låtarna. Hallå? Och om vi inte har spelat in några låtar, då finns det ju ingenting som man kan spela upp. Hallå, vänta lite. Ta inte sömntabletten.